Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad. Eva-Lisa Holtz Arena. Ja, så heter den nya inomhushallen för friidrott och fysträning som ligger vid Solstadens sportcenter strax söder om Råtorp i Karlstad. Och den 12 februari så arrangerar IF Göta Nordenkampen, en friidrottslandskamp i den toppmoderna hallen. Hallen är ju flexibelt byggd så att det ska passa träning, för det är där som sker de allra mesta dagarna på året, men också att det ska passa för tävling då. Så det är en otroligt fin hall och den finaste vi har i landet just nu och en av de finare som finns i Europa. Och det är tänkt så att man ska kunna träna de hoppgrenar bland annat på två ställen hela tiden, så att vi kan matcha våra ungdomar samtidigt som vi har några elitaktiva som drillas. Och på samma sätt har vi med längdhoppsgrupp på den här sidan där man kan då köra ungdomsgrupper, och man kan till och med köra tre stycken hoppare samtidigt med samma tränare. Samtidigt som de elitaktiva tränar här inne på inneplan. Då. Så att, den är flexibelt byggt för att kunna ta emot många friidrottare. Och, vi har plats för fler, så att vi välkomnar alla som vill prova friidrott just nu. Mm. Två stavställningar och så. Hade ni det i Våxnäs också? Ja, det hade vi, men inte med fulla ansatser som vi har här inne. Och det är samma sak där, kunna köra en ungdomsgrupp samtidigt som några äldre aktiva tränar. Och vi har ju också haft landslaget på plats här, och senast bara för några veckor sedan så var det över 100 aktiva och tränare här och från landslaget i hoppgrenarna. Och då vill man också kunna träna på ett bra sätt på flera ställen. Så det är därför. Och vi har ju ansvaret här i Karlstad att driva utvecklingen i hoppgrenarna i och med vårt hoppcenter och där Anders Möller är ansvarig och huvudtränare då. Mm. När man kan komma hit och se på den här Nordenkampen, vi ser ju att ni har en massa stora läktare på sidan. Varför kan man sitta och hitta? Ja, men det finns ju många bra platser. Men de här läktarna är ju också smart byggda, så att de kommer ju ut över en verksamhetsyta. Så när de är indragna så har vi full verksamhet på den ytan. Så att, men när det blir Nordenkamp då drar vi ut dem, och då rymmer de nästan 1000 personer här på sitt plats. Och då har man ju första parkett för friidrott. Jag tror de sitter på första raden här. Det är bara 1,5 meter, så man kan nästan känna på bana 6 där. Liksom. Ja, jag tänkte säga att du kan känna på idrottarna och känna pulsen och se på dem hur det känns. Ja, men verkligen. Alltså, under Nordenkampen här kommer du närmare friidrotten och gör någon annanstans, skulle jag vilja säga. Så att det blir extremt häftigt. Man får en enorm närhet och det går mycket längre, mycket snabbare än, än framför tvn. Så att man ska komma hit och kika. Då förstår man vilken nivå de ligger på. Ja, man tror inte det är sant när man väl kommer att få se det så nära. Liksom. Det är sådana otroliga hastigheter, otroliga längder och så. Det blir en helt annan upplevelse än att se det framför tv. Man får ett annat perspektiv. Jag brukar säga att man kan mäta upp världsrekordet i längd upp in i lägenheten och se om man får plats med det. 8,95. Ska jag ta ansats? Förstår man långt det. Då ska jag ansats till det också sen också för att få ihop hela biten. Nej, men vad tänker du inför den här Nordenkampen när jag börjar sälja biljetter? Ja, men det har vi gjort. Och vi hoppas ju kunna fylla huset här med 1200 i publiken ungefär. Och det ska bli spännande. Det är ju liksom 4 lag som tävlar mot varandra. Man är 2 i varje gren, så 8 deltagare i varje gren och alla grenar genomförs. Så det kommer bli kul och viktkastning där nere hos Sara. Och sen så blir det resten av grenarna här inne då. Så att, det blir spännande. Så Sverige möter Finland, Danmark och Island tillsammans. Och sen Norge med också såklart. Mm. Det är en söndag klockan 12. Detta den 12 februari här också. Då, och hemmagänget då? Ja, men det finns förhoppningar. Som Sara var inne på så kanske hon kan vara med i gänget. Henrik Larsson hoppas vi på. Hanna Karlsson. Och det finns några till med Levin Holms hemmaplan är också det här. Så att, det är klart att vi ska ha många Karlstad-friidrottare med. Det är förhoppningar. Nu ser det ut på Karlstad-friidrottarna. Här är många då på gång. Ja, men så känns det. Och definitivt har vi ett jättestarkt lag just nu på tjejsidan. Så det ska bli kul att följa dem under året. Och sen har vi några grabbar också såklart. Och där kämpar vi i laget som kvalet. Och förhoppningsvis kan vi komma upp i finalen där också med killarna. På ungdomssidan ser det jättebra ut. Vi har många som vill prova friidrott just nu. Och vi har känt en tillström nu när vi har flyttat in här i den här nya anläggningen. Då. Men som sagt, vi har plats för fler också. Så att man är välkommen om man vill testa friidrott. Mm. På damsidan är ju mer än absoluta toppen här. Här sidan är på väg upp en bit också.
Ja, men så känns det. Och tjejerna som sagt var på alla nivåer nu är jättestarka. Både på lag-SM men också på stafett-SM där vi har mycket att försvara och bevisa. Så att, det blir ett kul år. Har du någon annan? Nej, men vi var inne på det. Hanna Karlsson, vi har Lova Perman här idag som tränar också. Och vi har även yngre med Ella Holmqvist och Latifa Afra. Och, ja, men det... Jag kommer glömma någon om jag ska rabbla upp allihopa, men det, vi har många duktiga friidrottare såklart och många härliga människor som gillar friidrott. Irene Eklund tillbaka? Ja, precis. Jättekul och det ska bli spännande nu att flytta hem och skapa sig en ny vardag här i Karlstad. Och Irene har alla förutsättningar att springa lika fort som hon har gjort, så det ska bli kul att följa. Du är ju sprinter också, så du vet lite vad det här handlar om. Du är gammal sprinter, svensk mästare och allting. Ja, men överhuvudtaget i friidrott så handlar det om att få in mycket träning på kontot. Liksom. Och då måste man vara uthållig och skapa sig en lugn och trygg vardag och tänka långsiktigt. Och sakta men säkert höja lägstanivån, då kommer toppresultaten. Och jag känner väl att allt fler och fler tar sig den tiden och skapar sig den möjligheten. Och då är det goda förutsättningar, det blir bra resultat på sikt. Det gäller att gå in när man går in i satsningen att det tar lite tid. Ja, man måste vara uthållig, man måste vara lite smart också. Försöka komma undan de här större skadorna och ligga på rätt sida hela tiden. Då. Och det gäller att vi fortsätter ha duktiga tränare som vet vad de gör och som kan utbilda de aktiva. Och också vara liksom förebilder och visa att det är långsiktigt som man tänker. Och man kan inte ha allt på ett eller två år, utan det måste vara 5-6 års cykler hela tiden. Mm. 12-1300 eller vad det kan bli här inne. Känna det här, första gången du får känna det blir lite drag, lite puls här inne då? Ja, exakt. Vi ska testa redan här om några veckor nu med våra ungdomsspel först och sen kör vi full rigg och tv-sändning och hela balletten på Nordenkampen och då kommer bli grym stämning här inne. Det kommer bli riktigt häftigt. Tommy Åström kommer och är speaker och kommer vägleda publiken här inne och vi har ju storbildsskärm här inne som man kommer kunna komma nära även om man på detaljnivå då. Så att det blir jättekul. Sara Forssell, släggkastare IF Göta numera. Ja, jag har tagit steget från Motala nu och gått över hit efter att ha bott här i 6 år, så det är jättekul. Mm, du har en SM också redan nu vid 22 års ålder. Ja, det var ju förra vintern då som jag vann viktkastningen i SM där, så ja. Mm, hur har de här åren varit i Karlstad då? Det har varit jättebra redan i Voxnäshallen och så har jag haft jättebra möjligheter och bra tränare och så där, så det har varit jättekul och nu komma in i den här hallen är underbart. Man håller på med friidrott, då pratar man om utveckling. Vart ligger du idag? Ja, alltså jag har ju precis blivit senior nu. Så nu ska jag bara kämpa på och försöka fortsätta kasta långt och liksom fortsätta utvecklas och försöka kvala in till mina första seniormästerskap och sådär. Mm. Det blir lite mer på allvar, du är med på SM, du är med på Finnkampen, då syns man lite mer. Ja, så har det ju blivit, men det är bara kul att få lite uppmärksamhet så där också. Mm. 5 meter upp till svenska rekordet i slägga, 5 meter, det är ju en jättedistans egentligen. Ja, absolut, men vi har ju höga mål så jag har inte tänkt att sluta på ett bra tag, så förhoppningsvis ska jag kunna kasta så långt och ännu längre. Mm. Hur ser en vecka ut då för dig här när du ligger i träningsfasen? Ja, jag tränar ju 7 pass i veckan så på torsdagar är jag dubbelpass, men i början av veckorna så är jag på universitetet och pluggar och sen är det fullt fokus på träning resten av veckan. Mm, och så är det Nordenkamp här också 12 februari och du ska vara med i viktkastning. Du får visa oss lite här snart, men vad tänker du? Ja, alltså det är ju tuff konkurrens nu i Sverige. Vi är väl minst 3 stycken som ska slåss om de 2 platserna. Så jag hoppas verkligen få vara här och tävla då. Det vore ju jättekul som hemmakastare då, att få ställa upp i Nordenkampen. Mm. Det är inte bara släggkastare, utan det är kulstötare. Det är kastare helt enkelt som tävlar mot varandra i den här grenen. Ja, men precis. Vi kommer ju köra viktkastning då och så är det kula. Det är de kastgrenarna som är. Sen är det ju alla andra möjliga grenar också som körs. Mm, och så är de hallen och faciliteterna och så. Ja, men det är helt underbart. Vi tyckte det var underbart första gången vi kom in och sen dess, varje gång vi har kommit hit så har det bara blivit bättre och bättre. Så det ska bli jättespännande att se hur bra det är till slut. Du har tränat in det, så det här har blivit hemma nu istället för Voxnäshallen. Ja, jo, men så är det ju. Vi var ju lite oroliga så där hur en stor ny hall liksom, men redan från första gången vi kom hit så har det verkligen varit ett hem så.
En Nordenkamp här, men sen har du ju en hel sommar framför dig. Vad har du för mål? Alltså i sommar så är det ju det största som finns, det är VM, och det tycker jag är lite för stort steg för mig än så länge. Jag var nära på att kvala till EM förra året. Så jag ska bara fokusera på att ha roligt och kasta långt och liksom skaffa erfarenhet av internationella tävlingar. Mm. Ta några steg till. Ja, precis. Och här har vi arbetsrummet, ett litet gym, och det lyfts mycket vikter. Där börjar bli stort kastgrenarna. Ja, men så är det ju. Överhuvudtaget inom friidrotten så är styrketräningen en naturlig del, och en del som man gör integrerat med den andra friidrottsträningen. Liksom. Så att det är viktigt att det finns bra faciliteter, och det har vi här precis som vi hade i Voxensallen också. Men vi har lyckats få till det på ett bra sätt även här i Eva-Lisa. Mm. Allt på samma ställe? Ja, men exakt. Det måste man ha, eftersom att man gör det ena momentet och sen går man över på det andra. Och så här. Det är inte renodlat så. Då. Så att, det måste finnas närhet till det och bra förutsättningar för de aktiva så att de kan göra alla delar av träningen. Har det förändrats det här under de här åren för dig när du har växt upp? Vilka faciliteter och möjligheter? Ja, så kraven som jag har på träning så, det är ju annorlunda. Men och alltså, det här har ju blivit snäppet bättre än vad vi hade i Voxnäshallen. Vi får ju plats många fler och ja, men, närheten så som min tränare vill ha till lyftning och kastning är ju jättebra. Johan, vi pratar bredd här då och era motionslopp här. Vad tänker du inför den här säsongen? Nej, men spännande säsong. Hoppas att folk hittar tillbaka lite mer. Det är viktigt om någon gång att röra på sig just nu. Då. Vi ser att den psykiska ohälsan fortfarande har lite grepp, och efter pandemin är det tufft för många. Så att det är viktigt att hålla igång, och jag hoppas att alla inser det och att alla kommer tillbaka till motionsloppen. Vi har ju en bred palett som vanligt. Det börjar redan i april med en ny satsning som heter Värmlandsstafetten. Där vi springer så långt man kan på 2 timmar i lag då. Och sen har vi vårrus, och vi har stadslopp, vi har blodomlopp, vi har tjurrus och vi har energirus. Så att det finns många motivatorer att ta rygg på och anmäla sig till, och sen sköta sin motion och träning efter det. Och i det här huset finns det mycket kompetens när det gäller träning. Jag vet, du och jag pratade tidigare och du sa det att det är många som är ute och gått på olika leder och sådär, men de behöver höja pulsen lite också kanske. Ja, men så är det ju. En trend under pandemin var att många var ute och frilufsa och sådär, men man kanske inte riktigt höjde pulsen ändå, men där kan vi hjälpa till. Bland annat så har vi varje tisdag här utanför Eva-Lisa Holtz Arena, så klockan 18 är det samling, och så får man se ett bra löppass på alla nivåer egentligen. Vi har lite olika ledare med som hjälper till att lotsa fram, och sen har ju vi, eller Karlstad kommun, bjuder in tisdagar och torsdag luncher till allmänhetens löpning också. Då får man komma in och prova banorna här också då. Så att det finns möjligheter att få hjälp med motionen och hitta liksom bra tillfällen att få till de där pulshöjande minuterna. Mm. Då ska man alltså nu i nuläget här, vi sitter då i januari, så anmäler man sig till loppet i maj, juni någonting sådär. Mm. Och då, så får man kanske sätta ett mål som passar en själv där då? Ja, men precis. Och snacka ihop sig med kompisar eller kollegorna som man kan göra tillsammans. Det tror jag är jätteviktigt. Så man hittar någonting att sikta in sig på tillsammans. Man kan prata om det i personalrummet och det blir en resa fram. Sen kan man ju göra lite grann vad man tycker själv är roligt. Och tycker man att löpning är en bra motionsform, då är man välkommen hit. Och tisdagar då klockan 6 en bra dag till exempel. Men jag tror det gäller att hitta det sociala sammanhanget också då. Mm. Och det handlar ju inte om att bli världsmästare, utan man tävlar ju lite mot sig själv. Ja, men precis. Så det är många som tror att IF Göta bara håller på med elitidrott och det som Sara håller på med. Men vi har ju stora motionsgrupper också då och erbjuder bra för alla nivåer skulle jag säga. Allmänhetens åkning på Tingvalla var ju en riktig klassiker för här i stan. Men ni har allmänhetens löpning nu. Ja, precis. Det är ju egentligen Karlstad kommun som bjuder in, men vi är ju närvarande här och försöker vara med också. Då. Men lunchtid på tisdagar och torsdagar mellan 11.30 och 13.30 kan man komma hit och springa. Mm. Ni har ju en bred palett, ni har eliten, ni har bredden här. Vad hoppas du när du är 2022 då? Nej, men vi hoppas väl att det ska bli ett år där vi får många fler medlemmar. Vi hoppas att motionsloppen ska komma tillbaka till numerär nära 2019. Det gick ju ner under pandemin, vi kunde inte ha loppen och ni vet ju allt det där. Så hoppas att det går upp. Vi såg bra trender när vi slog rekord i november här med energiruset, vår deltagarrekord. Så att det är på uppgång igen och vi hoppas att folk hittar tillbaka, för det är viktigt att röra på sig och viktigt att hitta de här sociala sammanhangen, träffpunkterna och sådär som vi var inne på. Så att
Det är väl det. Sen hoppas jag såklart att våra aktiva utvecklas så att vi på ungdoms- och juniornivå får många roliga tävlingar för alla och att de kan slå personliga rekord. Och sen för Sara och de andra 40 som satsar på friidrott helhjärtat ska kunna ta medaljer och slå personliga rekord och kanske få på mästerskap också. Då. Men jag har plats för fler. Ja, men det har vi. Så det är bara att komma hit. Oavsett, vi har ju medlemmar från 6 år till 86 år ungefär. Så att man kan komma och så är man välkommen. Och det finns alla grenar liksom. Så det finns alltid något som passar alla. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad.